3, 2, 1 高草原最美的花，火红的萨日朗，一梦到天涯，遍地是花香。流浪的人儿啊，心上有了他，千里万里也会回头望。Stort du! Jag kan inte, ingen är joinat så. Hur gör man med den? Hoppar man med den? Den? Jo. David. Mm. Bra gjort, Vida. Jag trodde inte att det var. Vad sa du? Hur kör man fallskärm? Ah! Jag vet inte, det är A på kontrollen. X tror jag. Aaaaaah! Jag åker över dig! Aaaaaah! Du har bara drar en lowrider. Åh, jag fick checkpointen! Skåman, skåman, skåman! Och vad gör han? Jag är retarded. Alltså, jag önskar att missilerna på den här funkar. Varför hoppar du? Jag råkar. Problemet är att ha... Lille. Kan det sluta? Skarvan! Kan det gå upp för att skarvan heller? Jag bara glider långsamt i huvudmacken som skarvan. Alltså, jag hatar den gamla skiten. Jag orkar inte... Nej, jag rage-skiter alltså. Jag rage-skiter. Jag kommer fan komma sist. Tack vare dig, Vida. Va? Är du dum eller? Är du dum eller? Vänta, gjorde jag... Vänta lite, vad hände? Vänta, vart skulle du? Men va? Jag åkte dit man skulle åka väl? Eller? Det tror jag inte. Men, jag åkte ju dit! Åh oh, nej! Oj. Vad det snurrar. Åh, oh, det var lite sjukt. Jag hoppade in där. Nej, alltså det här spelet är ju fan roligt. Jag kommer aldrig spela GTA. Jag har avinstallerat spelet. Oh. Vad är det här? Varför är den så stor? Vänta, vem är det bakom mig? Åh nej. Det är nobsen. Nej, sluta! Vad var det där bra för? Jag måste vinna. Han måste vinna. Du kommer inte vinna om du saktar ner dig själv, din dumma... Men jag tar bort det kompetiva. Om du ligger tvåa så är du fortfarande kompetitiv. Ska vi spela det kompetitiva så? Nej, nej, okej! Alltså, jag bara missade första gången för jag kollade på er. Jag klarade utan att ta ut fallskärmen. Var kom Alexander ifrån? Nej! Nej! Jag kommer först in! Nej! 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 Din lilla äckel! Alltså, är ni fucking nobb på riktigt eller? Vadå, såg du vad som hände eller? Ja, jag är till man bara kör inte uppåt. Jag vill inte klicka på stället. Åh! De här idioterna. De här idioterna knuffar mig för att förlora. Var kommer du från? Jag kommer från Kina och Köping. Oj. Nej, fel om! Det är så jävla bra översättning. Radiant the Springs till. Vad får du så tur? Sluta. Alltså. Kom hit. Jag är ju som Blixten McQueen. Jag kommer ju etta nu. Nej! Vad gör han?
Det är så tråkigt, det är så här långsammare.